Ja, det här är kort i mitten. Nästa är kort i backen. Och nästa är kort i forehand. Och sen går vi på de långa returerna. Det här är kort i mitten, eller lång i mitten. Och lång i backen. Och lång i forehand. Där har ni de sex tecknen som hjälpte rekordspelarna Simon Arvidsson och Andreas Törnqvist till SM-guld i dubbel. Inför turneringen snackade de ihop sig med tränaren Linus Märnsten och började visa tecken för varandra inför varje returboll. Ett helt nytt knep för dubbelparet och ett vinnardrag. Nej, men det är väl en liten grej som andra dubbelpar också har för sig, att det blir lite lättare för medspelaren då att veta kanske vad bollen kan komma efteråt, om man visar lite vad man tänkte returnera och vilken placering och sådär, så att för att underlätta spelet lite. Hur mycket betyder det för er i den här turneringen, tror du? Ja, mycket tror jag. Returerna är väldigt viktiga för att man ska kunna komma på först och få spelet dit man vill, och då kan man ju styra lite och ställa, så att det var viktigt. Segern i finalen mot Eslövsparet Robert Svensson och Mattias Översjö med 3-1 i set innebar Andreas andra SM-guld och Simons första. Det känns ju fortfarande väldigt bra. Jag är ju såklart inte nöjd med singel, men det känns väldigt bra att kunna revanschera sig med dubben, så det var väldigt roligt. Det mesta funkar ganska bra. Vi var ganska allrounda, känns som. Vi fick till vårat spel ganska bra, att Törna kom på med sina attacker och jag returnerade ganska bra. Och vi kompletterade varandra bra under hela turneringen, känns som. Ja, det är klart en liten skräll var det, men det kändes som att kunde vi få det att stämma sådär, så tror jag båda visste att vi kan gå väldigt långt, att det skulle kunna räcka till ett guld, men det krävs ju att båda spelar bra också, och det gjorde vi. Simon och Andreas känner varandra bevisligen bra i hagen. Men hur är det utanför träningarna? Vi lät dem ta ställning till några påståenden. Vem är den sämste förloraren? Är det så? Ja, så är det. Hur kan det yttra sig? Ja, jag har ju en tendens till att kunna bli ganska arg när jag förlorar. Det är väl främst det. Vad säger du, Simon? Ja, det känns som att det kanske sitter i lite längre hos Andreas, att jag kan också bli väldigt arg, men det är, ja, kanske sitter i lite längre. Vem sjunger sämst av er två? Det är alltså du, Andreas? Ja, jag har inte hört Simon sjunga, men jag sjunger inte bra och jag tror inte att han är sämre. Vad säger du om Andreas sångröst, Simon? Nej, jag har inget ont att säga om Andreas sångröst egentligen, men nej, jag vet inte. Jag kanske sjunger oftare än honom. Vem har mest pingislunga? Simon, hur står det till med konditionen? Konditionen är inget fel på egentligen, men Törnars kondition är så sjukt bra, så att det är svårt att mäta med henne.